Kasper Janebrinks lycka med Therese, bilderna från festkvällen. Kärleken sprudlar mellan Kasper Janebrink och flickvännen Therese. Nu visar paret upp glädjen tillsammans efter dejten. Kärleken sprudlar mellan Arvingarna-sångaren Kasper Janebrink, 53, och flickvännen Therese Andersson, 35. Förra hösten var lyckan totalt för paret då de välkomnade sonen Hugo till världen. Kasper och Therese träffades första gången på gymmet och kärleken började spira. Jag och Therese sågs första gången på gymmet där jag tränar. Vi hamnade in till varandra i samma träningsklasser och började med tiden prata. Vi sågs 2-3 gånger i veckan, i samband med de här träningspassen, och lärde känna varandra. Till slut insåg jag att jag började längta efter de här tillfällena då Therese kunde dyka upp på gymmet, har Kasper tidigare berättat för tidningen Året Runt. Kasper Janebrink och Therese beslut om sonen Hugo. Hugo fyllde nyligen ett år, något som firades rejält av resterande medlemmarna i familjen Janebrink. I en tidigare intervju med Hänt berättade farfar Dennis Janebrink, 77, om lyckan över firandet av barnbarnet. Det var jättetrevligt på Hugos ettårskalas. Det var fint väder så vi kunde vara utomhus för det var mycket folk. Vi hade också med oss Ankis och mitt barnbarn, lille Toby. Hugo fick många presenter, bland annat en bil från oss, skrev Dennis i ett meddelande till Hänt. Det är inte ofta Kasper och Therese visar upp sonen. De hade nämligen fattat ett gemensamt beslut kring den saken. Nej, men vi har mycket fina bilder på Hugo, men vi har valt att inte lägga upp det på sociala medier, sa då paret till Hänt. Kasper Janebrink visar upp lyckan med Therese. Även om inte sonen syns till så visar Kasper och Therese upp deras kärlek på sociala medier. Nyligen var de ute på date night och hade lite egen tid som par. Kasper har publicerat flera bilder på Instagram story och man kan se paret dricka lite drinkar. Ikväll gör vi stan, har Kasper skrivit till bilderna.